Dag 4 på resan. Nu är vi på väg ner och ska äta frukost. Och sen ska vi se Porsche-museet idag. Hur ser planen till idag, grabbar? Porsche-museet. Sen 4 timmar i bil. Får du plats här för mycket? Ja då. Men jag slickar väggen här. Så farsan, tror du att ni kan ta ut bilen då? Ja, det tror jag. Det var nog svårare att få in den än att få ut den. Så att säga. Ja, precis. Det var väl lite Tetris garage det där då. Får se här. Ja, men där står han ju. Det är precis som igår. Micke är jätteotålig. Han måste lära sig att kunna koppla av och ta lite lunch, känner jag. Exakt. Tumma på tiderna. Tjena, Mr. Driver. Good morning. To the Porsche Museum, please. Yes. Park and Fly, det verkar ju vara gratis för elbilar här. Ja. Is this kostenlos via en 50-50% auto? Så nu kommer vi fram till Porsche-museet och så är vi i garaget. Och det första man möts av i garaget är massa fina bilar. Mumma för ögonen. Vad han låter. Och så står en Audi där. Kolla här då, XC40. Kolla de här gigantiska C-pelarna. Ja. Skitstor döda vinkel. Vilken är drömbilen, Micke? Ja, det vet jag inte än. Får vi se. Vilken är drömbilen, farsan? En cykel med en låda fram till en, köra runt på Söderbalm och föra sina livsmedel och anhöriga i lådan. Micke, du borde skämmas som försökte planka in på ett sånt här prominent ställe. Han är sån där, han har aldrig kontanter, bara för att han inte ska behöva betala. Vad har du för kontanter? Monopolpengar kanske? Nej, riktiga pengar, svenska pengar. Inga hittepå euros med andra ord. Nej. Jag skulle ju ha tagit ut pengar, men du har ju fan fysiska bankomater heller. Man kan mäcka med dem, pilla med dem. Det är dig som ger en power. Yeah. Formel 1 är inte en sport, det är organiserat vansinne. Jag tycker man skulle ha fler cykelsimulatorer och hur vi kunde följa cykelbanorna i Stockholm. Panamera Turbo S E-hybrid Sport Turismo. Väldigt specifik modell. Men jäkla vilken fin bil. Eller vad tycker du, farsan? Jag tycker den är lite sådär. Den ser ut som vilken bil som helst. Det kan vara en Opel eller en Ford. Eller... Den har ingen riktig Porsche-karaktär. Så. Nu ska Micke gå en virtuell tour av bilen då. Okej, okay, där. Så. Vad säger vi om Porsche-museet? Tekniska museet igår tyckte jag nog var bättre faktiskt med bilavdelningen där. Men det var helt okej. Okay. Fint designat och så. Man blev sugen på att gå in och sätta sig i direktionsmatsalen. Men det var ingen direktör som bjöd in oss, så vi får väl gå hem istället. Vi hade ju ett alternativ att kunna åka motorvägen runt stan, men istället så valde vi att åka igenom stan för att bland annat kunna se Botaniska trädgården här till höger, byggnadsställningar och undvika trafiken, vilket vi faktiskt gör, för det var mycket värre på motorvägen. Här är då världsrekord i antal lastbilar. Sitter vi och lyssnar på Pug Rogefeldt, precis åkt in i Bayern från Baden-Württemberg. Headmaster bakom ratten. Som är co-driver. Som visslar. Du har paraply. Längst ner. Ja, och längst in. Stopp nummer 3 tror jag. McDonald's. Det är ju helt fantastiskt suveränt. Royale with cheese.
sa, det här var första gången på ett halvår tror jag som jag var på Donken. Tjena boys! Då är vi på bensinmack igen då. Det är många saker att välja på. Kan man inte betala er här i pumpen? Ja. Jäklar, spring! En till norsk Tesla, Model X också, a.k.a. Airbus Beluga. Vi är i sydöstra Bayern, nära Salzburg. Tanten är i rutan här, hon ledde om oss. Så nu åker vi på små landsvägar här. Säg inte att de ska köra om. Och det är full fart i bäcken här. Precis som när vi är uppe på natten, det är full fart i bäckenet. Här känns det nästan som det kan bli översvämningar i dalen. Hos Allan. Det är jag som är Allan i dalen. Sista stoppet för dagen och det är även vår slutdestination så att säga. Vi är i Berchtesgaden. Imorgon ska vi kolla Hitlers privata bostäder. Vi låter som riktiga nyfascister alltså, när vi åker på de här resorna. Det var mycket trafik hit på motorvägarna. Väldigt intensivt. Det var nära 3 mentala breakdowns. Och sen serpentinvägarna upp här var... Men det var värt. För nu har man den här utsikten. Nu kör vi. Och det här stället har 4,9 av 5. Och det var inte alls dyrt. Så det är ju som hittat. Innan vi bär in. Ja, vi ska inte hålla på att sträcka oss i onödan och skada oss. Det var väldigt bra omhogen idé, Micke. Jag håller helt med dig där. Vi gör som Micke sa. Farsan, nu går vi och tar den. Jag kanske kan ta ett glas vatten. Det var det värsta. Jag ska hämta datorn. Ska vi se här. Men ni kan inte båda hålla på och trycka. Nu har ju båda de två bilnycklar. Och så står de och latchar med vem som kan trycka snabbast. Vad tycker ni då, gossar? Bakom. Men jag måste säga alltså, han vi snackar med nu. Fan vilken redig kar alltså. Kände ni handslaget? Ja. Det gjorde ju ont. Ja, det är så när man står och tittar här ute över landskapet. Det gör också ont. Det är så vackert. Så att det gör ont i själen nästan. Du ser, den är i vägen. Jag hade rätt när jag pekade. Du är så duktig, Micke. Nej, jag är inte duktig. Jag är bara väldigt bra på det mesta. Ja, ödmjukhet är utmärkande. Beställ 3 bira. Jag sa ju igår att det var bästa jag någonsin druckit. Nej, det här är bäst öl jag någonsin druckit. Vi sitter på en mysig liten restaurangpub här då. På en bergshöjd som blickar ut över Berchtesgaden. De personer vi surrat med, de har sån otrolig sydtysk dialekt. För de som talar tyska eller läst tyska i skolan så fattar de ju att i Bayern så där pratar man riktigt bred skånska typ. Så nu upptäckte vi här då till Mickes förskräck att de har ingen wifi här uppe. Men vem behöver wifi när vi har varandra? Trots att det inte finns wifi så sitter Rain Man 1 och stirrar ner i telefonen. Och Rain Man 2 gör lika så. Men Micke, du tycker verkligen inte om den alltså. Jag hinner ju inte med ditt tempo. Häftigt alltså. Nu har vi då avnjutit lite fotbollssnack och laddat in för matchen. Men innan den börjar så ska vi gå äta middag. Nu står Micke i finkläderna här. Rosa pikétröja. Plåta lite bilder över dalen. Ja, man vill inte ha mer om de där bilarna på bilden. Det är ju billiga bilar. Det bästa med det här hotellet idag är att vi inte har några pengar. Hotellet tror att vi ska åka ner och hämta pengar i morgonbitti. Men det vet vi fan om vi gör det. Vilka jäkla dunderportioner alltså. Nu är vi halvvägs genom maten. Jag heter en 200 grams rumpstek som smakar utmärkt med ett merlovin. Jag heter en köttbit med massa lök på. Suveränt gott. Stekt potatis. Precis som jag sa i första vloggen så åkte vi då 2013 fram tills nu då. Men 2014 så var det inte vi 3 utan då var det vi 4. Då kan man fråga sig vem var den här fjärde personen. Då var ju det Emil Nyman. Nu är ju Emil inte med oss på den här resan. Han sitter och tittar på de här vloggarna i Oslo. Så ska vi inte skicka en liten hälsning. Här sitter man på Alpens topp, tittar ut över dalen, gluttar ner till Allan. Och det är fantastisk utsikt. Tänker, det här är ju fjärde vloggen nu. Du kanske vill presentera lite. Det är en massa människor som inte riktigt vet vem du är. Micke, oj, nej, jag tar den imorgon. Okej. Den som väntar på något gött väntar alltid länge. Ja. Men vi ses vi då helt enkelt. Så, ciao for now.